här är Balto. Balto är här på Stockholms sjukhem nu för att vi gör praktik tillsammans. Balto ska nämligen bli en terapihund. Balto är en väldigt inkännande hund. Han är bra på att känna av känslor och är ganska tydlig med vad han vill. Balto är väldigt bra på att motivera andra till promenader, aktivitet. Han är bra på samspel och kommunikation och att väcka upp samtal. Och vid oro, ångest och depression så är han väldigt bra på att lugna. Och när man då klappar här, som jag gör nu, klappar och gosar lite med Balto, så ökar ju det här må-bra-hormonet, oxytocin. Vilket också leder till att man sänker blodtrycket. Olika stresshormoner går ner. Man känner mer trygghet. Och när man gör det så öppnar det upp för andra möjligheter. Och han kan också vara med vid jobbiga behandlingar. Och vid samtal. Då är det ofta lättare när man har någon som sitter bredvid som en trygghetsfaktor. När Balto jobbar då har han ett speciellt sele, det här arbetsselet. Och när han arbetar då är det så att man helst inte ska röra honom, för då är han inne i arbete och då är det vissa personer han ska fokusera på. Han blir glad ofta. Han är ju också ökar ju livskvaliteten. Och skratt, glädje, andra samtal. Så att han är en gångsättare.